Kalla Nils nu för i år. Ja. Vad har du för förväntningar? Ja, stora förväntningar. Härligt. Ja, vi satsar på tal idag. Ja, man. Ja, nu drar vi makrill. Nils, han är ju van fiskare så han ska dra försörja oss här. Ropa upp att jag fiskar. Ropa upp att jag fiskar. Ja! Ja, det är Pink Lady här. Vi har fish on. Vi har fish on, Pink Lady här. Ja, det är bra du. Jävla fint. Han är snett på, va? Ja. Du kan inte köra lite styrbord. Så du får, har vi linan rakt på. Eller utåt på. Ja. Det är perfekt så, Robba. Det är kanon. Det är väl så här den andra som är spänn. Han var gött, gubbar! Han var gött! Har du roligt, Nils? Ja, grej. Det är det. Nils fightar sin första tonfisk. Nils är från Norge och han ska fiska tonfisk i Norge nästa år. Och nu är han på Pink Lady och känner på det. Kom med och hjälpa dig om man behöver veva. Nu ska man ha det. Norske Nils! Ja, fan så gott. Det är gött. Du kallar gott. Friend on! Real, real! Kolla här, gubbar. Hela kanan. Det kommer hänga ut här på båten. Vi ska gå upp på förpiken om du ska filma. Så jag måste se. Nils gjorde en kämparinsats som vanligt. Riktigt bra. Har du någon kommentar, Nils? Där smaller man upp. Ska vi ta dagens tredje? Ja. Gör vi det så blir det nytt rekord för Pink Lady.